heute. Wo hättet ihr? Ja, heute in Malakhanna, M.O., L.M.T., der Teacher, yani Al-Muallim. Ja, wir sehen heute alle, die kommen hier. Wir sind ruhig die Quelle. Vi ska dansa och vi ska sjunga. Vi ska se lite roliga saker. Om ni är nöjda, ha? Ja, och så. Ja. Nu, jag lämnar scan. Så jag kommer lite tillbaka. Ni får vänta. Det är mycket överraskning idag. Okej? Okay? Apropå, apropå. Jag kan klappa händerna. Tack så mycket. Det räcker det jag kommer att explodera. Så det räcker det. Jag kommer lite senare. Vi väntar, vi ska dansa och vi ska ha roligt idag. Dans, ja. Kan du? Du får sitta. Nej, men okej, vi får se senare, lite grann, lite grann. Du får göra det efter klockan 12, då alla stänger, du får dansa själv. Nej, jag skojar inte, kom och dansa, jävla visa, kom. Jag och du, jag dansar, valla, kom. Kom, kom. Men kom. Lämna honom, grabben, hallå. Vakten, kom till honom. Kom, dansa, jag dansar med dig, kom. Thomas, kom igen då. Jag provar min röst bara, jag vill kolla. Okej, nu jag lämnar den. Vi får se senare. Tack så mycket.